Hej, det är välkomna till ny YouTube med mig Fredrik Stenberg, där vi ska spela det här spelet med Loop Games. Det ser till att vara jättesvårt och det ser som att jag vill tävla sig riktad och jag blir väldigt arg när jag spelar, så jag tänkte det kanske är kul att kunna spela in och se vad som händer och ske. Jag vet inte riktigt vad man gör, jag har bara hört att det ska vara svårt, men jag tänker vi har inget login, vi bara trycker på play. Men hallå, vadå skip? Men hallå, okej, okay. Steer with arrows, eller men jag känner att arrows, alltså med pilarna blir nog enklast. Vi har lite ljud på oss, vi hör vad som händer och sker. Okej, okay. Ah! Oh, dog jag, hallå. Okej, okay. Again. Okej, okay. Recent score 5. Och värst score 175. Alltså det kan inte vara så svårt, han är redan kommit till 5. Okej, okay. Jävlar. Oh. Oj, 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 nej, jag dog redan. Okej, okay, vi kör igen. Jaha, nu i början så har man inte ens börjat, det därför går så långsamt. Men okej, okay, vi kör. Men, kör! Oh my god. Funk. Vad fan? Vad fan? Nej. Oh. Men jag känner att den vill ju inte röra sig lika fort som jag vill. Jag har ju lite... rörig som jag vill. Alltså det här. Nej. Nu jävlar ska jag visa dig hur man kör på riktigt här. Nu kolla. Fuck you bollen. Fuck you! Du bestämmer inte över mig. Oj. Nu vart det speedat här va? Men ditt värstekort för mig i alla fall. Oh my god. Ah! Det är tur att jag ensam är hemma, för annars hade det här gått ut. För kan man... Fan! Jag tänkte för att man tar pilen mot mig så kanske man kan köra långsammare. Jag tänker... Ja men jag är det illusion, men går det långsammare? Ah! Jag vet inte, vi kör. Åh nej, men sluta speeda. Jag är ganska... härlig förare som inte kör för fort. Okej. Vad är värst? Nej, jag känner att... Nej. Vi ger en liten chans till innan vi... Fyrhall! Nu säger vi någonting bra. Fy fan! Fanta, järnspikar. Allvar öppning. Det var i alla fall jag som spelade lite Slope Games här. Jag kände att jag var värdelös på det. Man kommer där bara, världsrekord 197. Jag bara, hur svårt kan det vara så? 197, jag bara, 197, inte så mycket poäng. Och så kommer man här själv och bara, okej, jag fick 7. Jag fick fucking 7 poäng som mest. Man bara, du är värdelös, för det är inte värdelöst. Men hoppas inte vart allt för redan. När jag för redan skriker, svär och bara blir arg på allting. Så hörs och syns i nästa video. Får inte glömma att ge tummen upp. Eller kolla på de föregående videon. Och rekommenderad video. Eller bara gå in på min kanal och välja en video. Det får ni också göra. Så hörs och syns någon annan gång. Puss och kramar.